Östersund är en hurtig stad. Och det är inte jag som säger det. Det där står i utvecklingsplanen för det så kallade tillväxtavtalet från 2009 som är ett styrdokument som ska utveckla kommunen. Då kan man ju tycka att det här med hurtig, det låter som något ur en pilsnerfilm på 30-talet och så. Men faktum är att, okej, Östersund kanske är en hurtig stad, men det är också en utpräglad kulturstad. Det är en oerhört kreativ miljö med massor av kreativa människor. Och det är också en stad där debatten om hur saker och ting sköts från politiskt håll har polariserats oerhört hårt under 2010-talet. Hallå där, jag heter Hussein Prinsen Walay och ni kollar på Östersund, den kreativa staden av Jens Garnman och Erik Edlund. Jag tycker Östersund har kapaciteten till att vara det. Just att det finns så många olika miljöer. Man kan gå ner till vattnet. Man kan vara i stan. Man kan vara i skogen. Och så kan man vara på fjället. Man kan vara här. Det finns massa ställen. Ja, runt om. Det finns olika miljöer som man kan hämta inspiration ifrån. Som jag tror är svårt att påträffa någon annanstans. Ja, Östersund är en oerhört kreativ miljö, mycket med tanke på att det finns så mycket kreativa människor här. Råvaran är mer än fullgod. Jag tror att det finns väldigt många kreativa satelliter i Östersund. Problemet är nog att det är svårt att koordinera dem och veta vart de befinner sig och vad det egentligen är de håller på med. Hela min verksamhet bygger på att jag använder personer som är verksamma här, konstnärer, och skapar möten mellan dem och det uppväxande släktet, unga tjejer. Och då uppstår väldigt mycket intressant skapande. Och jag tycker att det finns jättemycket sådana resurser här. Så för mig är Östersund en väldigt kreativ miljö, trots att det inte finns egentligen någon kulturell infrastruktur för det. Det tycker jag är spännande. Det är ett lika stort behov att skapa som att röra på sig. Och det finns därför lika stort behov av plats och utrymme för skapande som det finns för sport. Jag tycker fortfarande det är alldeles för lite ungdomar här i tingshuset som egentligen ska vara för ungdomar. Och de har egentligen väldigt få platser. Man drar in på allting som har med ungdomar att göra. Och det är ändå de som ska jobba här sen och bo här sen. Och vara de kreativa människorna som löser framtidens problem. Det finns otroligt många kulturutövare på alla nivåer här. En riktigt stark konstnärlig gräsrotsrörelse. Så om kommunen vore ett företag så skulle de ju använda alla de här resurser och marknadsföra det och säga att det här är liksom en verklig bra faktor för att få folk flytta hit. Östersund är en otroligt kreativ miljö tycker jag. Men det är så utspritt, känns det som. Det finns ingenstans att få tag på dessa kreativa aktörer.
Det är någon som spelar på tingshuset någon gång där, men det finns som ingen samordning i det som sker. Så det som är synd, man missar ganska mycket på grund av att det finns jättemånga som håller på, men man vet inte riktigt vart de är. Känns som jag sjunker. Alla har ju inte sån tur som jag tycker att jag har, att man har sitt eget ställe dit man kan komma och man känner mycket folk i den här branschen och alla som verkar i den här stan som håller på med musik i alla fall. Jag vill inte vara här ensam, men jag har gjort mitt val. För mig är det väldigt bra, det finns många otroligt duktiga musiker och sådär. För att vara ändå en så pass liten stad, måste jag säga. Well, this is a fantastic place. Lots of really talented people, lots of really creative people. I think the nature has a big part of it, because for me anyway, the nature has, or my relationship with nature, strengthens my relationship with my creativity. Jag är inte bara Östersund, jag tycker att hela regionen Jämtland Härjedalen har väldigt goda förutsättningar för att bli en filmregion. Och det säger ju även producenter som har varit här, det är just den här en god utbyggd infrastruktur. Som vi har liksom, det är väl också kopplat väldigt mycket med evenemang och just att turismen är vår basnäring också. Men sen tillgängligheten, närheten, vi har årstider, vi har kompetensen, vi har ett bra värdskap. Det tycker jag att det är många som är väldigt verksamma i den här staden, som gör så otroligt mycket inom allt. Och det är liksom, det är kreativitet för mig. Inom det mesta så är det otroligt mycket som händer och sker. Jag hoppas på det och jag tror det, och det är därför jag också har flyttat hem till Östersund igen. Till Jämtland, för att efter 13 år i södra Sverige så har jag en känsla av att det är här jag kan vara med nu och här kan jag förändra, här kan jag påstå saker. Ah, det är den väl inte. Det tycker jag inte att den är, just med tanke på att vi inte tar tillvara på det som riktigt finns. Man skulle kunna ta tillvara på mycket, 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 mycket mer. Östersund som stad är inte en kreativ miljö, tycker jag. Och där, då ska jag bara vilja exemplifiera med att man går ner på Stortorget. Stortorget är ju liksom en plats som man har satsat väldigt mycket pengar på. Och det är inte en människa som går över det där torget. Så det är ju ett typiskt dåligt exempel på att man har tagit hand om det på ett dåligt kreativt sätt, tycker jag. Man tänker osökt på gamla DDR. Man tänker på Stasi-monument. Man tänker på nordkoreanska diktaturer där man förväntar sig att se ett stort porträtt på någon diktator blicka ner. Och det är som ett monument över den sterila betongens pardonlösa kyla. Den kreativa staden, den tror jag är beroende av två centrala saker. Det första är ett starkt universitet. Ja, här har vi ett exempel på en kreativ miljö, Campus i Östersund, den här mötesplatsen. Och det är i möten mellan människor som utvecklingskraften uppstår. Och det får inte vara ett universitet som gömmer sig bakom att vara en hållplats till fjällen.
utan det måste vara i sig en drivkraft. Ja, dessvärre så tror jag att Östersund har byggt in en begränsning i begreppet vinterstaden. Det är inte så att deviser och slogans, det är inte det som skapar kreativa miljöer och utveckling. Vinterstaden attraherar ju för sig skidåkare, skidskyttar, stärker nationellt vintersportcentrum och vinterprägen. Men Östersund behöver attrahera fler typer av talanger från olika kulturer inom flera områden. Musik, IT, konst, kultur, vetenskap. Alltså det behövs fler innovatörer, det behövs fler studenter, entreprenörer, idégivare som vill befinna sig i den här miljön, i den här smältdegen. Min erfarenhet säger mig att olika människor är bra i olika faser. Det är väldigt få människor som både kan släppa ut all det kreativa som man har i en utvecklande riktning och därefter vara drivande i genomförandet, slutförandet och utvärderandet. Kulturarbetare ska bara vara glada och tacksamma. Och att så fort det är ett event eller en invigning av någonting eller något sånt, då är det ändå musikerna som ska stå där och underhålla. Men vi ska ändå inte få bli tagna på allvar och ha en bra lokal. Så vi behöver förändra synsättet och uppmuntra genomförarna, de praktiker som genomför den delen av den kreativa processen. Där måste vi applådera det mycket, mycket kraftfullare. För där krävs det både inspiration och transpiration. För med ett starkt kulturliv så genererar du kraft till orten. Orten i sig, staden i sig, husen, gatlyserna kan aldrig skapa kreativitet. Alla kreativa människor drivs av att få visa sig. Man måste få visa upp sig. Det måste finnas scener. Det måste finnas gallerier där man kan visa upp sig. Det måste finnas scener där musik kan få visa upp sig. Alla kreativa människor vill visa sig. Jag tror inte att det är så viktigt vart man är. Är man en kreativ människa så kommer man alltid hitta en plats. Det finns ju faktiskt beräkningar, kalkyler som visar på, forskning som visar på fördelar med kultur. Det kan man ju inte negligera bara för att man inte är självintresserad av kultur. Jag tror inte man kan få en kreativ stad genom att politikerna bestämmer att det ska bli kreativt. Utan det måste ju alltid komma under från befolkningen. Ja. Så tror jag. Hej! Oh. Det... Man är inte engagerad nog i saker. Alltså, kultur överhuvudtaget är ganska... Det är inte lika levande eller det är inte lika uppmuntrat som i andra städer. Tycker jag. Jag tycker först och främst att de utanför måste såklart kolla in i det här och se liksom, hur kan man uppmuntra människor till annat än idrott, liksom, till annat än sport. Och det ges ju en sån ensidig mediebild av Östersund, vilket gör att många som är kreativa eller känner att man bor i en kreativ miljö blir undanskuffat. Det känns som att man bor i en sportstad, vilket jag tycker är helt fel. För att det finns bio, det är ganska mycket teater, det är mycket konserter. Men det blir liksom nummer två i allting.
Lime spelat av mig. Och sen tycker jag också att vi själva måste, så jag som hiphoppare, jag som rappare säger liksom att ja, vi måste ju, jag vet att kulturen inte finns på samma sätt, men jag gör allt jag kan för att försöka bibehålla den, alltså hålla den levande, även om inte det finns en central grupp, eller om det inte finns så gör jag ändå allt jag kan. Så jag tycker att det är både, alltså individerna själva som vill ha kulturen här måste liksom ta steget ut, ta initiativ. Men samtidigt så måste folk utifrån också lyssna mer på liksom, ja, alltså sov inte på det här, det är ju bra grejer. Jag har hellre två riktigt roliga spelningar på ett år istället för 40 små kroggig där ingen bryr sig om en liksom. I'm in the city now. I just picked up the Duckskin Groove band from Sweden. Ja, det här programmet pågår fram till 17:15. Då är det tid för barnradio. Men vi ska hinna med en del här. Bland annat ringa upp en jämte i New York som gjort succé på B.B. Kings Blues Club häromdagen. Vi har haft en helt fantastisk resa faktiskt. Vi har träffat mycket coola snubbar och musiker och sådär. Jag brukar hellre berätta hur dåliga jag är, men när vi lirade fick vi faktiskt a standing house, stående ovationer faktiskt. Alla stod upp och skrek, så det var helt grova. Thank you very much! Thank you! Hur känns det när man kommer hem från en sån turné? Känns det tomt? Funderade faktiskt, vad ska man hitta på nu liksom? Tänk om det är sista gången vi smittar det här. Men då drog jag igång 7-8 projekt direkt och bara körde på och allting rullar på. Så. Jag tänker att alla såna här städer, jag kommer från Köping och så här, alla städer som, det är ju mindre än Östersund. Men alla mindre städer lider väl att många människor flyttar därifrån. Det är alldeles för få som stannar kvar och fortsätter göra reklamförslag på något sätt. Jag flyttade ju från Östersund för många år sedan. Så att jag har inte bott där på länge, men jag har bara fina minnen från den staden. Och det var där jag lärde mig svenska, det var där jag kom in i samhället. Ja, det som jag tycker är bäst med Östersund är ju att det finns väldigt mycket möjligheter. Det är en mindre stad som bryr sig väldigt mycket om kultur och musik, speciellt musiklivet och så. Så att det finns väldigt mycket möjligheter i och med Tingshuset till exempel, gamla tingshuset där vi har varit ganska verksamma och där Abjiz egentligen började. Så det som har varit fantastiskt tycker jag alltid med Östersund är att vi hade så mycket möjligheter med lokal, bra musiker, positiv feedback. Det finns många att nämna om jag ska nämna var och en, men till exempel Arja Virat på Medieverkstaden som har varit alltid kämpat för tingshuset. Jag kommer ihåg för att varje år visste man inte om man fick tillräckligt med budget för att fortsätta. Vi från Abjiz vill i alla fall tacka alla som är aktiva i Östersunds kulturliv. Ni har verkligen hjälpt oss för att komma igång med det här bandet, det här projektet som är jätteviktigt för så många människor i hela världen. Det är verkligen en stor del Östersunds förtjänst. Och alla ni underbara människor. Nu kollar jag i kameran om jag får det. Verkligen. Jag har varit ganska lite i Östersund. Jag tycker alltid man springer in i massa människor från Östersund i Stockholm. Tyvärr, massa utflyttade. I mediasverige är det massa sådana.
I personally would love to see more classical musicians come in. It seems like the jazz community is quite strong. Pop and rock is strong. I've heard some great, great bands in this town. Alltså jag vet inte hur många, men visst Annika Norlin, men hon är inte så ska det låta känd. Det är ju över till Ljusberg. Ja. Men det är... om det nu är viktigt att man är det. Men det är nej, men då, han når ju ut till betydligt fler. Men vad han nu kommer ut... Han är en slags Norrlands version av Hasse Kvinnaböske. Ja, fast mer aktuell. Är han? Hasse Kvinnaböske var med som ska det låta så sent som i helgen. Va? Jag såg det. Nej, vad kul! Som Chuck Berry låtar. Väldigt falskt. Ja. När man såg Har du hört den förut på sent 80-tal, början av 90-tal kanske, så har man nästan lite obehaglig. Man var nästan lite rädd för honom. Fängslande. Det är svårt att sätta ett värde på det, men av någon anledning vet ju väldigt många svenskar just det, Östersund, där är Evert Ljusberg president. Det är ett bra paket, Republiken Jämtland, den så här, ganska i Sverige ganska sällsynta provincialismen. Att kunna förena det med ett sånt perfekt utseende som han har. En sån här råbarkad skogsman. Ja, det är ju en lyckad jävla 69. Det är också marginella företeelser om man jämför med Emil Ljusberg, sannolikt. Det är ju sådär. Han är ju bred. Finns det en inflytelserik kulturpersonlighet i regionen? Nej, det gör det inte. Det är en marufråga. Jag kan inte komma på någon. Jag tror inte att det finns en person som det går att peka på. Det går att peka på vissa institutioner. Kommunen är en makthavare. Länskulturen i Strad Norr är en makthavare. Jag är ganska så dåligt påläst. Lasse Silén kanske. Storskyran är väl en... Jag får känslan av det är väl inte den största festivalen i Sverige kanske. Men det är åtminstone den som omgärdas av så här härligast rykte på något sätt. Av alla sådana. Den är äldst kanske, ja. Ja, men det är ju faktiskt någonting som varenda jämte och många svenskar vet vad det är. Och han ligger bakom där, så det är det jag kommer på. Jag vet faktiskt inte vad ska man säga. Jag? Nej, jag skojar. Det kan jag inte svara på. Jag har bott här i 3,5 år. Jag tror att de tänker på våra skådespelare, både döda och levande. Ja du, det vet jag inte om jag har något. Ingrid Prins. Jag har ingen aning. Jag har ingen aning vilka som sitter i kulturnämnden. Jag har ingen aning vad de beslutar om, vad de har beslutat, vad de ska besluta. Det enda, alltså... Det lyfts ju aldrig. Jag tycker aldrig att det syns så mycket öppet heller. Jag tycker faktiskt att media har en väldigt, väldigt viktig del där. Alltså... Är det inte farligt att ställa en sån fråga? Jag ser ett enormt bubblande kreativt län utifrån kulturen. Det är liksom, det är musik och det är konst och litteratur och det är film och allt vad det är för någonting. Så att jag ser liksom egentligen en väldigt kreativ massa. Det är som aldrig någonting från det politiska hållet där man får höra vad de tycker om kultur. Vad de planerar, om de ens planerar något. Ja, ingen aning. Ja, jag skulle nog säga det att Östersunds kommun bedriver ingen kulturpolitik. Det har de inte gjort på många år. Det finns ju egentligen ingen formell struktur för att utöva kultur i kommunen. Det finns till exempel ingen kulturchef. Kulturen verkar ju ha en av de absolut lägsta statuserna, tycker jag. Annars skulle man ju inte, det finns inte en chans att både länsbiblioteket faktiskt också hade vattenskador år efter år efter år. Och det krävdes att det skulle bli en akut vattenskada innan man gjorde något, fast man visste om det. Samma med kulturskolan. Bland annat här i slagverksrummet där vi sitter nu så är det ju reparationer då som är... nästan färdiga, men det är vattenskador. Speciellt när det är skyfall, ja, då får man ställa ut hinkar då, lite här och var. Enligt en takexpert så är det här taket en tickande bomb. Han är ju vis av erfarenhet, den mannen, för han var ju med om det här som hände på biblioteket.
när det kollapsade under så här mycket vatten och is. Lite känsligt då med böcker och det här med fukt, kan man säga. Veckans understatement. Jag kan tycka att det är riktigt pinsamt. Faktiskt. Att man utsätter sina undersåtar för det, som i sin tur ska lära barnen att spela instrument. Vi har ju under väldigt många år försökt att utveckla kulturskolan så att det ska bli någonting som alla barn kan få delta i. Men det är ju alltså en omöjlighet i de lokalerna som vi finns i idag. Vi är först och främst naturligtvis hälsorisk. Men så kom ju den här Conny, våran chef, och satte upp ett snöre och en rund pryl liksom, och frågade, vad är det där för någonting? Ja, det är en radonmätare. Jaha, jag hängde upp den. Den ska hänga här i 4 månader. Och sen när de där 4 månaderna hade gått i februari så fick vi ett mejl där det stod att de där värdena var skyhöga då. Efter det här larmet så satte man ju på ventilationen dygnet runt. Och det märkte man ju efter sportlovet när man kom tillbaka. Det är ungefär som första gången man fick höra, det här låter ju lite nördigt, men första gången en fin tvåslagsvirvel på en trumma. Riktigt välspelat. Och det här har man stått och slet med. Kan det låta så bra? Och vilket har gjort att man har gått vidare musikaliskt. Och det här var nästan samma happening, va? Alltså, kan det kännas så här bra? Frågan är ju om skattebetalarna skulle veta det, vad deras pengar går. Alltså, de pengarna går ju åt till att renovera Folkets hus offentliga avdelning, men via våran hyra och våran och Estrad Norrs hyra. Men här märker man inga av det, och det är ganska saftiga hyror. I ny Folkets hus, foyer och konferenslokalerna, där är det ganska tipptopp och vitmålat och fin, fancy, flott inredning och så här. Och så kommer vi här till Estrad Norr och musikskolans avdelning, då är det som du, bilarna har följt eller muren har rests, vilket man vill. Alltså, det är som Berlinmuren, då här har vi öst och där har vi väst. Som sagt var, radonet är ju absolut, men det är liksom i viss mån toppen av ett isberg också, skulle jag vilja säga. Face it, det har gått 500 miljarder till idrotten de senaste 5 åren. Ponera att våra makthavare istället vore extremt kulturintresserade. Då skulle de istället ha byggt kanske olika sorters av kulturell progress för 500 miljarder istället. I have nothing against idrott whatsoever. I think it's really important. I myself am a musher. For those of you who don't understand the language of mushing, I drive dog sleds. So to come out and be active is really important for me, and I think it's an important part of life. I don't get the conversation right now to spend so much money on an ice rink for a community that has very little focus on hockey to begin with. And for a community that has a budget underskott, that's closing down schools. I mean, the list just goes on, and it's been in the papers, and everybody said it very well. I don't need to say it again. Sådana saker som arenabygget, torget som var bakom oss, det är ett hån emot skattebetalarna, mot medborgarna överhuvudtaget. Det är ett hån att släcka ner gatbelysningen och sen
vara med och sponsra ett bildspel, ett ljusspel på Vinterstaden. Det är ett hån. Det är ett hån att dra ner på snöskottningen. Samtidigt lägga ner 35 miljoner på det här, en kvarts miljard på en arena som ska drivas för 30 miljoner per år. Jag blir riktigt förbannad på det. Och det är som medborgare, inte som kulturarbetare. Man måste titta på människornas mönster. Vad är det för människor som bor i den här staden? Vad har de här människorna för mönster? Det kanske är mer än att bara åka ÖSK. Det kanske är mer än att bara vilja gå på gågatan och handla eller åka till Lillängen. Östersund has a PR problem. At least the culture does anyway. I think we've been pretty good with the nature, and I think we've been pretty good with sports. But culturally I think we can work on that a lot more. I det längre perspektivet historiskt, det som Östersund är bra på, det bjuder på naturlyriska omgivningar. Och man kan titta och se ut över Obiksfjällen och man kan titta bort på Fröseblomster. Men då hamnar vi ju för fasen på Pettersson Bergers tid. Det är slut med det. Vi kan inte skriva om hur vackra fjällen är, hur fina blomsterträdgårdarna är och har något kommit kutandes med sin hjälm. Det är liksom passé. Någon måste också ta ett beslut. Vad ska vi satsa på? Någon slår näven i bordet. Nu sitter liksom de där och de där och de där och kanske liksom ingen tar tag i nästa fettpinne, men någon behöver verkligen göra det och bestämmer att nu kör vi, det ska vi satsa på. Men alltså, vi har ju haft den här dialogen om kulturhus, vilket jag tycker det är. Jag tror att det skulle gynna den här stan extremt mycket. Ja, jag tror att vi behöver det om alla aktörerna är beredda att vara med här. Och när jag säger aktörer då så menar jag ju kulturaktörerna. Att man kan göra en samlad plats, så tror jag att det skulle bli jättestarkt. Självklart. Vi har inget sånt idag. Jag tror att det skulle gynna oss jättemycket. Det är klart vi behöver det. Det tror jag absolut. Det löser väldigt många problem. Därför att Östersund har ingen kulturmiljö. Vi har fokuserat på att skruva upp alla pengar och satsningar till ett hörn längst upp till vänster på kartan, nära stadsdel norr. Medan hela staden vill egentligen rinna neråt mot vattnet. Ja, gärna centralt skulle uppskatta. Så det är bra bussförbindelser så att alla ungdomar kan ta sig dit utan problem. Högt i tak. Men det får inte vara för rent. Det måste vara lite skitigt. Ska man kunna göra riktigt stora evenemang så saknas såklart ett större place att hålla till på. Jag tycker inte det. Jag tycker att vi ska utnyttja de lokaler som redan finns. Ja, alltså risken om man satsar på ett enda ställe är att man tänker för smått. Jag tycker man ska ha massa kulturcentrum. Jag skulle kunna fylla en hel hockeyrink med skapande tjejer. Jag tycker bara en stor hangar. Den här till exempel kanske kan bli någonting, en sommarteater här inne. Och istället lägga de pengarna som det kostar att bygga ett hus, lägga dem på aktörerna, de som vill jobba med kultur. De ska ha betalt för det. För det är den stora bristen, alltid. Det här att få gå, att man inte ska behöva åka från stan för att ibland uppleva någonting lite större. Vi är som samtidigt väldigt isolerade här uppe. Samtidigt som vi inte har utrymme att visa upp oss på hemmaplan så håller vi oss liksom här. Vi ligger lite på sidan om kusten. Och många stora turnéer som liksom åker värdshus förbi, de skulle jag liksom vilja kunna åka in till Östersund och se. Vi tickar som på ändå, men kulturen i Östersund har så otroligt mycket mer att ge för de medborgare som finns här. Det måste skapas arenor för det. I'd never been to Luleå before, and I'm compared to Östersund, you know, no hard feelings to Luleå at all, but it was not an attractive place. But the amount of arts that they had, we played in a high school. I mean, my mouth was on the floor with
what they had for resources for performing arts in that high school, just the high school alone. And then you walked around town and you saw this big, huge culture house with a library. And I mean, it's amazing. Där har man ju kunnat investera flera hundra miljoner i både arenor och kulturhus. Jag tror att kommunen har gått ena sidans ärenden i ett extremt ytterlighet och har inte gått den andra sidans ärenden alls. Jag kan tänka mig att det är väldigt svårt om man kommer som ny till den här stan. Det kanske är lite lättare om man är lite yngre, liksom upp till, inte vet jag, under 20 kanske. För då är det lite lättare kanske att träffa folk på till exempel tingshuset. Jag tror inte att det är lika självklart ställe att gå till för de som är i mer vuxen ålder. Det hänger ju på människorna. Tillräckligt kreativa människor kan ju skapa kreativitet ur i princip ingenting. Däremot så kanske det är viktigt att fånga upp de som inte har hamnat där än genom att skapa miljö för dem att vistas på och utvecklas i för att sen kunna bidra någonting till länet, tänker jag. Som Anton sa så är Tings skitbra. Alltså Tings är verkligen the shit. Ja. Men det är också fullt och det är folk i kö och det är folk som delar lokaler. Det finns tre band i vissa lokaler. Ja, men alltså vi kan göra fler försök. Du kan nog göra det, pusha dig bara lite. Ja, men lite bättre liksom, så. Yeah. Testa det. Okej, jag går in. Shofang. Jag lägger den igen. Alltså Tings, som sagt, är ju verkligen the shit. Alltså det är ju skitschysst att det finns, att man kan glida hit och spela in och liksom och så, men det går ju att förbättra. Liksom man ska kunna spela in en hel låt utan att man måste ta om för att det är någon som går på toa och rören ska låta liksom. Ja. Eller att man ska kunna liksom kunna sitta och måla utan att få nyckeln till ateljén eller vara en tjej för att få vara med i Konst för tjejer liksom. Ja. Are you ready? I'm ready. Kör vi. Så. Kalla mig hassla, för seden den prassla. Men liken alltid samla pant i Ica-kassar. Varför då? För liten måste jobba hårt. Tveka inte, livet kommer alltid vara svårt. Så jobba dag som natt. Och jag håller stenhårt i min 100-lapp. Och ÖP, då snackar du om dold fiktion. Men välkommen in, det här är min vision. Så jaga det du vill ha, smycken till skor. Hassla dig kvarteren där du bor. Lever inte i någon hood. Har inga sedlar i min gummisnodd. Och telefonen den är snodd. Detta gjorde Anton till en businessman. Jobbar hårt för det här med fucking flows besvär. Men med min sälja stil så klarar Anton sig genom det här. Rabo är svär. Yeah. Yeah. Det är avslut, jag har hört. I'm coming out. Vad tror du om den? Ja, men om man antar så här att ja, men för att vara schysst mot alla som står på väntelistan på Tings så måste ni får inte ha den här lokalen under ett år. För vi måste ge plats åt någon som har stått i kö ett halvår. Så att vi var bara tvungna att packa ut oss. Då skulle inte jag ha någon anledning att vara kvar i den här stan liksom, förutom familj och vänner. Ja. Alltså, jag flyttade på grund av fortsatta studier och sen så tror jag att när man kommer till en viss ålder så känner man att man vill liksom vidareutveckla sig och det är ganska naturligt att man vill ut i världen. Dels var det, dels att få en äldre generation kulturarbetare så fanns begränsningar tyvärr. Och sen som du säger också att det är naturligt att man liksom vill vidare och ja, kolla in nya grejer. Mm. Fast jag tror att många ändå, eller jag själv, jag tycker inte att det är ett avslutat kapitel för mig. Det du säger här nu i din tendensiösa dokumentär är så att om man satsar på kulturen så kommer de här unga tjejerna vara kvar. Problemet är
Jag tror att det kan vara så lite grann. Men folk vill ändå hamna på Skånegatan i Stockholm. Om man hur är du gammal? Nej, men Skånegatan, det finns andra. Horsö. Ja, men hela Södermalm tror jag är lockande om man är liksom kultur för unga människor. Även någon slags epicentrum i Sverige. Men nästa Annika Norlin kanske kommer att flytta tidigare härifrån och inte sjunga på dialekt. Det är mardrömmen. Det är mardrömmen. Vilket slutord. I mean, of course you don't want people moving out. You want people moving in to this community. And the more there are, the more will come. So it's really important to try to hold on to what you have. Behind the question, do we need a concert hall or do we need some kind of a concert facility, is the question of where are we placing the value on culture in this town, or not. In the Western countries, we have built a society where we place the arts outside of the mainstream. If you go to China, if you go to Russia, the arts are so central you can't understand it. It's completely integral in everything that they do. It's integral in the politics. Here, it's outside. Jag tror väldigt mycket på kulturens påverkan på det som jag nämnde på yngre, att ge dem verktyg på samma sätt som jag väldigt mycket tror på idrotten för yngre. Och jag är väldigt övertygad om att båda de här två är väldigt viktiga för vår utveckling. Väldigt, väldigt viktiga för tillväxten, till och med helt avgörande för tillväxten. I not only feel that, I know it, because I've done quite a bit of research on what cultural tourism can do for a community, even if you're purely looking at it as a matter of kronor, as a matter of money. Och eftersom jag då är näringslivsföreträdare och är satt att tjäna pengar åt mina arbetsgivare, så menar jag att det här är avgörande faktorer för att vi både kort och långsiktigt ska tjäna pengar. There are countless research studies that have proved that culture is an important element in the growth of a city or an area. In these times where companies can really plant their businesses anywhere, they choose places where they know that their employees will be culturally stimulated. Businesses like to come there because they know that their employees will have enjoyable ways to spend their leisure time, things to do in the evening. I feel it in my bones, and I know it to be true, that a community that's culturally alive helps to put that community on the map. We live in such a mechanized and industrial age, and we have pretty much what we need to survive. We find our food, we find a place to live, but we're looking for something more than that now. And I think that a group of artists, painters, musicians, whoever, sort of fill that space, that need that people have for something more than going to work, coming home, sort of the mechanized routine. Back to the word soul. I think it gives poetry to the community. Där går fan. Jag tar om. Ja, det är bara jag kör på bara tills jag sätter. Du.
baksidan av staden, under jorden, andra sidan av lagen. Vi vill vara fria från kraven, så vi tänder upp den och flyger från svaret. Och flyger tills vi däckar, dag efter dag, vi flyger hela veckan. Vi kommer aldrig ner, vi behöver inte, alla gör det ändå, så stör mig inte, jag hör dig inte. Fast i ruset, men egentligen så är vi bara fast i buren. Redan kväll och vi är fast på krogen, fredagskväll och det är snaps på bordet. Fast i en cirkel med samma rutiner, fast i en cirkel vi kallar för tiden. Alla springer, skrattar, skriker, sen gråter vi för vi är fast i maskinen. Man tänker att det borde finnas bättre, varför gråter vi egentligen dagen efter? Man tänker att du borde finnas bättre. Varför gråter vi egentligen för det som händer? För det är alltid samma skit. Det är vårt småstadsliv. Och det är så vi lever. Östersund, välkommen hit. Stöd kulturen så slipper den där skiten hända. Stöd kulturen så slipper vi få ungdomar som, ja, knarkar ihjäl sig. Rest in peace. Och det var det. Det är så det är. Östersund, I'ma tell 'em. Yeah, yeah, lyssna. Baksidan av staden, under jorden, andra sidan av lagen. Vi vill vara fria från kraven, så vi tänder upp den och flyger från svaret. Och flyger tills vi däckar, dag efter dag, vi flyger hela veckan. Vi kommer aldrig ner, vi behöver inte, alla gör det ändå, så stör mig inte, jag hör dig inte. Fast i ruset, men egentligen så är vi bara fast i buren. Redan kväll och det är snaps på bordet. Fredagskväll och vi är fast på krogen. Fast i en cirkel med samma rutiner, fast i en cirkel vi kallar för tiden. Alla springer, skrattar, skriker, sen gråter vi för vi är fast i maskiner. Man tänker att det borde finnas bättre, varför ångrar vi egentligen dagen efter? Man tänker att det borde finnas bättre, varför ångrar vi egentligen det som händer? För det är alltid samma skit. Det är ett småstadsliv. Och det är så vi lever. Östersund, välkommen hit. Keep on keeping on, don't stop now.